Månsson. Hej, Claes Månsson. Ja, det är det. Hej, det här är Peter Dalle. Jaha. Från Lorry-gänget. Du, jag har skrivit om slutet. Va? Jag har skrivit om slutet på sista sketchen här. Nu har du, är du rent fel ute. Nu har du kommit rent fel. Jo, men du vet, det är jag som är uppfinnaren. Tänkte inte på det. Det är jag. Va? Utanför Sundbyberg, den stora världen där jag bor. Ja. Den där sketchen som vi gör, när du äter macka. Jag är inte med där i någon sketch, för du har satt rent fel nummer. I Lorry. Du, ja. Det är du och jag som är stjärnorna. Nej, det är vi inte. Du vet vem jag är, kom igen. Ja, du är full. Nej, Peter Dalle. Ja, du är knarkad. Nej, jag är inte knarkad, jag är Peter Dalle. Ja, jag är med dig. Ja,